För en herrans tjänare, jag slår en liten drill. Jag slår en liten... Pingströrelsen ekonomiskt sen en tid stått still. Så vi tänkte börja med striptease och vad du vill. Så ta plånboken med dit. Ha? Länge leve, leve Petra. Länge leve, leve Petra. Länge leve, leve Petra. Så ta plånboken med dit. Ja, med den. Ja. Kom till oss i templet. Samla oss under dess kupol. Kom till oss från krogar ner med slödrigt tal och skrål. Vi märker ingen skillnad. Vi kör själva tung och mål. Så ta plånboken med dig. Sex behövs ej läras ut från tv, film och spalt. Lär blott av naturens fåglar. Petrus har befallt. Så nu kilar jag stadigt med en skata som kan allt. Så jag tar plånboken med dit. Det var riktigt duktigt i det. Jag förstår att du prestar på. Han gjorde illa så han tappade plånboken på foten. Ja. Tack ska ni ha. Snåljåpar. Hej, tack. Vi väntar med applåderna. Vi tar hellre en slant. Sakta. Säkrast är när vi en gång får sona för det här. Antingen hos rådhusrätten eller Sankte Per. Att brandförsäkra slanten och mot helvete det bär. Blånboken med dig. Everybody.